Bara visa hur man hämtar hem det här vid som JSON då. Så det här är själva frågan då. Och det är sparken. Klickar jag här nere så får jag upp hur frågan ser ut. Så det är inget konstigare än att kanske kunde ha varit lite snyggare. Hämta item som har P4819 satt, alltså egenskapen. Så då hämtar vi alla och så säger vi sortera på namnet. Och den här säger så där egentligen. Visar det på svenska, fallback engelska. Så då hämtar vi den. Puff. Och då kommer den upp där och då kan man alltså gå till det som heter kod. Så då kan man alltså hämta ut JavaScript för det. Hämta ut, nu vet jag inte vad jag skriver i. Python. Så det är Python-koden för att hämta det här då. Vi kan ju ta JavaScript då. Så det här är koden för att göra den och då ligger Sparkle med. Så då om vi går till konsolen på den här då. Mycket fel var det. Och då så kör jag den. Och då har den, går den runt, hämtar den, får ut ett resultatsätt på 4000 gubbar och 5000. Sen ligger varje fält här då. Så då skulle man kunna hämta över de fälten och sätta samma som också. Så att det är konsistent. Beroende på hur man vill.